välkomna ska ni vara till Annas hörna. Anna Tackanen heter jag, är teater- och scenkonstchef här på Kulturhuset Stadsteatern. Det känns ju lite överflödigt idag med mina presentationer, det måste jag säga. Det är ju flera av er som är stammisar här, jag känner igen många. Och för er som är här för första gången vill jag hälsa er hjärtligt välkomna. Men jag ska ändå försöka mig på det här tricket och se om jag kan få till någonting. Det finns den långa och den skulle jag behöva ha hela timmen för att presentera Siv och Magnus. Så jag ger mig på den korta. Siv, jag börjar med dig. Okej. Alla känner ju till dig och din fantastiska karriär faktiskt. Du är döpt till Siv Gunnel Margareta Malmqvist. Du är född 31 december 1936 i Borstahusen. Stämmer. I Landskrona. Yeah. Du är nummer 6 av 9 syskon. Mm. Och du är uppväxt i ett barnrikehus. Ja. Din far var dräng. Han var det från början, men han blev lite upphöjd senare. Ja, senare, ja. Och din mamma var från början piga. Ja, just det. Ja. De var statare alltså. De var statare, ja. Dina föräldrar. Ja. Och du har en känd skådespelare också som du är faster till, Morgan Alling. Stämmer. Stämmer, ja. Och du är sambo med skådespelaren Fredrik Olsson. Mm. Och ni har barn och dotter från tidigare äktenskap och barnbarn. Och, men din artistkarriär, den börjar i tonåren. Du sjöng i massa olika orkestrar hemma i Skåne. Yeah. Ja. Och 55 så ställde du upp i en sångtävling och fick åka till Stockholms konserthus där final. Var det första gången du var i Stockholm? Ja, det var det. Det var första gången. Ja. Det var ju jättespännande. Det var kul att gå och titta på Kungsgatan och se Kungstornen. Så tänkte jag, åh, sådana höga hus har vi inte i Landskrona. Och du har sagt att din väg i livet har formats lika mycket av slumpen som av lust. Ja. Ja, stämmer. Och 59, det var ju väldigt snabbt om man säger första resan till Stockholm 55, 4 år senare, så vann du Melodifestivalen med låten Augustin. Ja, stämmer. Och det var din första stora hit. Ja, det var det nog faktiskt, kan man säga. 600 låtar på minst 10 språk. Ja. 40 låtar har du haft på Svensktoppen. Mm. 69 vann du dåvarande Västtysklands uttagning till Eurovision Song Contest. Ja. Och du är idag en Tysklands älsklingssvensk. Oh. Du är superkändis i Europa efter det här. Vilket tjusigt namn, ja. Du har varit med i otaliga revyer, filmer, tv-program. Du har spelat i musikalen Nine mot Ernst Hugo Järegård. Och när du var 44 så spelade du Pippi Långstrump här på Kulturhuset Stadsteatern. Också. Har du spelat mot Sven Wollter, va? Kabaré. Kabaré här, ja. Just det. Du målar, du har haft 3 utställningar, ja. Ja. Jag har också den långa versionen, men jag försöker ändå, för ni förstår ju här. Du har fått mycket medaljer, du har fått konungens medalj av 8:e storleken för mångåriga uppskattade insatser som artist och sångerska. Och du är också invald i Swedish Music Hall of Fame, fått massa olika priser. Och du älskar grönsaker och grönsaksjuice. Ja, älskar. Är det någon speciell grönsak, eller? Vad sa du? Är det någon speciell grönsak? Jag älskar kål i alla former. Ja. Utom grönkål är jag inte så förtjust i. Men all annan kål. Det är väldigt skånskt också, brunkål. Och... Brunkål, ja, ska det vara. Inte rödkål, men brunkål är gott. Brunkål, ja. Du har fått Karl Gerhards hederspris, tigertassen. Nej, Karl Gerhards guldmedalj. Bla, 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 bla. Rätt ska vara rätt. Ja, rätt ska vara rätt, eller hur? Ja, och du har ju turnerat med Lill-Babs och Anders Hansson under namnet Tre Damer. Och du har släppt dina memoarer, Tunna skivor av mig. Just det. Ja, det är ju fantastiskt att du är här. Aj, vilken lång lista alltså. Där du. Vad fan gör jag här? Ja, nu ska vi se, Magnus. Du föddes i Östermalms församling 8 juni 1954 som Per Allan Magnus Claesson Uggla. Just det. Din pappa var patenträttsrådet Claes Uggla. Och din mamma var musikdirektören Madeleine Thiel. Du och dina 2 äldre bröder växte upp i Nacka. Du grundade ditt första band i Nacka. Du spelade hårdrock. Och ni kallade er för, är det Juso eller Juso? Juso, alltså det är som Abba. J, U-et är Uggla. Jag förstår.
Fast före ABBA, långt före. Före ABBA, ja. Och hårdrockande. Ja, just det. Du gjorde din albumdebut 1975 med albumet om Bobo Viking. Och du slog igenom enormt 77 med Varning på stan. Ja. Från albumet Vad ska man ta livet först när man ändå inte får höra snacket efteråt. Ja, vad bra. Vilken titel alltså. Ja, lång i alla fall. Ja, det är helt underbar. Och det levde länge. 78 så spelade du in ännu en skiva och du bildade Magnus Uggla band tillsammans med Stanley Larsson, Plutten Larsson, Reg Ward och Gunnar Hallin. Och 79 så ställde ni också upp i Svenska Melodifestivalen. Och kom sist faktiskt. Ja, Johnny Rocker. Var skillnad kom mot Augustin. Ja, men du, jag säger så här så. Antingen ska man vinna eller så ska man komma sist, tycker jag. Ja, vi tyckte faktiskt på etiketten på omslaget sist i Melodifestivalen. Och du åkte sen på folkparksturné och 80-talet så säger man så här, din musik utvecklades lite mer mot pop kanske, hårdrocksrock pop. Och albumet Välkommen till folkhemmet var också liksom, du tog in satiren mycket i texterna, vilket ju är ett av dina kännemärken. Och på din hemsida står det lite roligt så här. På 70-talet, inflytelserik svensk uttolkare av brittisk och amerikansk glamrock. På 80- och 90-talet frisinnade upprorsmakare med sikte på samtidens självupptagenhet och juppideal. På 00-talet, känslig förvaltare av arvet efter Povel Ramel och Carl Gerhard. Rock'n'roll, slager, kommersiell listpop och revy. På 2000-talet, intimare, närmare betraktelser. Sammanlagt 18 studioalbum och 52 singlar. Wow! Ja, jag slutar. Alltså. Not even close. Du har beskrivit dig själv som alltid i rörelse, ständigt nyfiken, belåten med att inte vara belåten. Och genom den här karriären så har du utmanat dig själv, du har prövat, du har återfött dig själv som artist och du har liksom hållit på och försökt hitta skaven och utkanterna på olika sätt. Du fick Rockbjörnen, inte bara en gång, utan du har fått den 7 gånger. Och 99 fick du Guldgadden som Sveriges bästa manliga liveartist. Och du har fått hederspris på Grammyskalan. Och du är också invald i båda mig Swedish Music Hall of Fame. Är du? Du och jag. Det var förvånad hon lät. Du trodde att du var ensam i den där föreningen. Eller? Och då kommer du till teaterbakgrunden, för du är en hel del till skådespelet. Du studerade vid Kalle Flygares teaterskola i mitten av 70-talet. Och 83 spelade du den här homosexuella klubbägaren Kristoffer i Staffan Hildebrands film G, som är gemenskap. Då kan jag säga att den har jag ju sett ungefär kanske 15 gånger, tror jag, på 80-talet. För alla har ju lite procent här och där. Och du har medverkat i teaterproduktioner. Helsingborgs stadsteater, du har gjort din egen monolog. Hallå, som du hade premiär på Teater Galeasen. Var det va? Från början. Absoluta första urpremiären. Och sen som du spelade på flera olika teatrar, bland annat Dramaten och runt om i Sverige. Och du berättar i den om ditt liv och din uppväxt. Du är aktuell här nu som Doolittle i Jag tänkte säga att det kanske viktigaste av allt är att jag ändå är här på Stadsteatern. Jag ska säga du är det. Du är här nu och Siv, du är här i 8 kvinnor. Men ja, Magnus. Jag börjar med dig och bara säger så här. Det är ju en liksom så flott beskrivning och jag tänker att någonstans så kom det där första liksom steget upp på en scen. Kom liksom musiken före scenen eller kom scenen först och skapade musiken? Gud, vilken svår fråga. Jag är ju uppväxt med musik. Min mamma var ju musiklärare så jag hade sånglektioner hemma. Det smittade inte av sig på mig, men jag satt ju ofta i fönstret på Karlavägen där vi bodde, på sådana här marmor där och lyssnade på hennes lektioner. Så jag, på det viset fick jag musiken och sen så jag är ju uppväxt med Povel Ramel också eftersom min mamma var kusin med hans fru, så att jag fick väldigt mycket den vägen också. Så jag vet inte faktiskt. Jag har alltid älskat musik och älskat att uppträda. Jag vet inte. Idag tror jag nästan att jag tycker mest om att uppträda faktiskt. Nej, men när du, det där som du säger, så här, musiken var en del av ert hem. Och var det då naturligt att du också skapade musik tidigt? Liksom ingick det i din tanke? Ja. Så här, men... Det kom väl mer när jag var så här, när jag hade hårdrockband, när jag var 15 år kanske. Då började jag skriva egna låtar.
Hade du några instrument med dig som du hade fått lära dig? Nej, men man har gjort, jag vet inte om du har gjort det, men tragglat med blockflöjt, gitarr, piano, allt sånt där liksom har man gjort. Mm. Där som varenda unge. Har du inte spelat blockflöjt ens? Jag kunde spela mandolin. Ja, det är inte tokigt. Nej, men där och sen som du säger så hårdrocksbandet var liksom första ingången och rocken. Kommer du ihåg första gången du stod på scen inför publik? Ja, men det var ju när jag gick i skolan på skolavslutning. Det var väl alltså första gången när jag sjöng Oxdragarsången och Brevet till Lillan faktiskt. Ja, det var nog första gången som jag uppträdde inför publik. Och var det någon speciell upplevelse för dig eller var det liksom... Ja, det kommer jag inte ihåg riktigt. Du kommer ihåg att det var de två... Ja, men det var, ja, det var en skolaavslutning på Borgarskolan. Ja, det kommer jag ihåg. Första gången. Ja. För dig, Siv, då, minns du första gången du ställde dig inför en publik och vad var det som ledde dig? Men du var ju väldigt, väldigt liten. Ja. Men det var ju bara i barnträdgården. Mm. Där spelade jag, jag vet inte vad jag spelade, men jag var en liten flicka och sjöng att kommer ej far. Och jag var bara 3 år, då har jag bild på, så jag vet att jag har gjort det. Men sen var det inte mer. Sen började jag som tonåring lite då och då. Kompisarna sa, kan inte du gå upp och sjunga med orkestern? Jo, visst sa jag, det gjorde jag. Jag hade ju ingen grammofon hemma ens. Så jag förstår inte vad jag lärde mig låtarna. Ingen aning, kanske på radion. Snabbt som tusan lärde jag mig låten. Och så sjöng på engelska. Alltså, jag skulle så gärna ha velat höra mig själv. Hur det lät. Alltså, den engelskan. Den var ju bara fonetisk. Den var så som det lät. Det var nog rätt roligt. Ja, men alltså jag började som med sång, inte med teater. Ja, det kan man väl säga då, när jag var 3 år. Ja. Men det var sången som är, och att andra sa, du kan sjunga, gå upp, sjung. Ja, det var andra som sa det. Jag hade inte en tanke på att jag skulle fråga om jag får sjunga. Men det gjorde jag senare. Kan inte jag få sjunga en bit? Jo, så, visst, så sa jag låten då. Ja, vilken tonart, sa han. Va? Jag visste inte vad tonart var. Ja, hur låter det? Jag sa, ja, det sa de, okej, det är C. Och så spelade de introduktionen och så hoppade jag in och sjöng det. Ja. Tänk att jag inte visste vad tonart var. Uh-huh. Alltså, jag måste ha varit korkad i huvudet. Alltså. Men det är också det där som är liksom, man säger, flamman som gör att man börjar någonstans. Och även vad man har med sig som från sin familj eller vad det än är. Men någonstans börjar det där som är liksom skapandet i en själv. Och som också gör att man vill gestalta eller berätta eller stå för publik. Eller... Förresten, så var det också att jag ändå började lite grann med teater. För att jag sa, nu ska vi spela teater i Barnrikehuset då. Mm. Uppe på vinden. Och vad det handlar om vet jag icke. Jag vet bara att det var teater. Mm. Och sen kommer då Gårdskarna upp och sa, här ska inte vara någon jävla teater, ut med er. Kör du ut oss? Det blev ingen teater. Så började min teaterbana. Ja, men det är många skådespelare som har varit här som har sagt så här, att vi har blivit det inte på grund av utan till trots för att någon har sagt så här, nej, stopp, föräldrar, andra, olika människor. Magnus, när du, det där du säger så här, punkbandet drog igång, din musikkarriär. Alltså det där med att vi spelade, när jag hade hårdrockband spelade vi på en ungdomsgård i Saltsjöbaden och efter bara 5 minuter så kom gårdsledaren fram och sa, ni får dubbelt betalt bara ni slutar. Nej, taskigt. Det är ju för roligt. Och det är också det man minns, någon som har sagt så här, nej, och så tänker man, jo, jag ska minsann, visst. Då, alltså det är ju den där kraften. Relationen till motståndet också. För när du började där med dina egna låtar och formulera dig själv som låtskrivare, det är ju ett tag sedan nu, men liksom, vad var det för värld? Du, även om musiken har funnits alltid, vad var det som liksom, gav dig den där kraften, tänker du? Bekräftelsen, tror jag. Jag jagade sjukt mycket bekräftelse när jag var tonåring. Mm. Ja. Och det var väl därför jag ville stå på en scen och få uppmärksamhet och alla skulle älska mig och sådär. Mm.
Och fick du den? Inte då kanske, men sen har jag fått den. Ja, men det är inte så här, fick du liksom kvittot alltså, eller var det så här, nej men jag ska få den. Jag ska... Ja, absolut. Ja. Det har varit min drivkraft liksom, tror jag, mest av allt. Ja. Och när den där första då känslan av hitten kom, när du tänkte så här, ja, nu är jag där ute. Vad var det för upplevelse för dig? Ja, det var ju tudelat kan jag säga, för att det var ju en ganska, kvinnorörelsen var inte så förtjust i mina låtar på 70-talet, så jag fick rätt mycket skit i tidningarna och blev kallad för mullig manskris och sånt där. Så att å ena sidan hade jag jättemycket tonårstjejer som jagade mig, och å andra sidan så hatade pressen och alla vad jag gjorde, så att jag bara det var både och kan jag säga. Du åkte däremellan. Vad var din förhållande då till den? För pressen är ju stark. Det är en stark röst. Absolut. Om det var det du så att säga mötte när du samtidigt gick igenom. Hur tacklade du det? Pressen menar du? Ja. Ja, tills jag lärde. Alltså jag ägnade två år åt att försöka liksom dementera och försöka förklara vilken härlig människa jag var. Och det vi, alltså, har man gjort några intervjuer så lär man sig att det funkar inte på det viset. Utan det är bättre att hålla käften istället. Och det var väl det jag lärde mig egentligen. Att bara låta det bara passera istället. Jobba på. Ja. Och du, Siv, när du fick det där, kom det då med du fick den här sångtävlingen och Melodifestivalen, och du slog igenom också så där kraftfullt med Melodifestivalen. Ja. Vad var upplevelsen av det för dig att komma liksom, jag tänker man går från en dag till en annan på ett sätt att det klickar in. Alltså jag minns inte det faktiskt. Jag var när jag hörde alla de andra låtarna så var jag nästan säker på att min låt skulle vinna. Så stöddig var jag inne i mig, trots att jag hade väldigt dåligt självförtroende, dålig självkänsla. Men när jag sjöng den var så livlig och glad den där, om man jämför med de andra låtarna. Så att jag kände att det här kommer jag att vinna. Och det gjorde jag, och det kändes inte alls så konstigt. Men sen var det ju konstigt, för sen så fick jag inte åka till Cannes och sjunga den. Var det Brita Borg som gjorde den då? Ja, just det. Varför fick du inte göra det? Jag vet inte varför. Det var 4 år som var helt tossiga alltså. De sa att Brita Borg har mer erfarenhet än vad jag har. Men det var konstigt för mycket henne. Så året därpå vinner jag igen med april. Då sjunger de Lillblad. Det är sant. Och sen, fan. Ja, det är inte klokt. Och sen det tredje året, nej, så var det så sjöng Östen Barnebring, så var han. Då skickade de mig till London. Nej, det tycker jag är skitkul, jag har aldrig varit till London. Så det var skoj. Och sen det fjärde året, då sjöng en operasångare alla låtarna. Alla? Ja, han sjöng rubbet. Men vad hette han? Wikström. Vad hette han? Ingvar Wiksell. Just det, han. Ja. Men sen så blev det slut med det där konstiga. Alltså då fick ju de som vann åka iväg. Ja. Men apropå det här, liksom, du möter pressen som attackerar dig, känner du går ut. Du får inte åka iväg med din låt. Alltså man tänker så här att nej, men när framgången kommer, då är det väl liksom... Det finns ju en sån idé om att det är smör på smörgåsen och allting är liksom klappat och klart. Och när du inte fick åka, måste säga så här, fråga dig då ändå... var det liksom inte som att bli snuvad på konfekten? Du hade ju vunnit. Ja, jag tänkte faktiskt inte så mycket på det. Jag ville väl mest komma till Cannes. Jag tänkte inte... Du hade inte varit där heller. Jag struntade lite grann i det där. Men jag var lite förundrad att hon skulle åka. Men på tal om pressen, när jag vann med April. Uh-huh. Vilket jäkla väsen det blev för att jag tappade texten. Du vet, alltså, har du varit med om det där forum för blackout? Alltså, texten är väck. Och jag letar, och orkestern spelar vidare. Och jag letar i mitt huvud, jag letar och letar. Plötsligt kommer texten tillbaka och jag kommer in precis där jag ska. Det var fruktansvärt. Alltså. Och jag var så ung så att egentligen har jag tänkt så här att egentligen skulle jag ju ha rusat ut
Och bara struntat i det, men jag fortsatte och leta och till sist kom jag på det. Och vad gjorde pressen? Och då tyckte de att hon var nonchalant, hon var inte väl förberedd, hon slarvade. Men sen kom ett par år senare Björn Skifs på samma sätt. Då var det charmigt. För att han var smart nog att sjunga. Jag hade också sjungit april, jag hade kunnat göra det som man gör idag. Om jag tappar texten så skjuter jag in lite. Jag har ingen undrar någonting, för de lyssnar inte så mycket på texten. Inte sånt. Men det är intressant om du säger så här, tog du illa vid dig? Att de skrev att du var slarvig och dålig, så det är väldigt attack också. Att... Men jag blev först förvånad och förbannad och ledsen. Och det här är inte klokt. Och sen på Lilba stod skickade hon en Lilberg också. Det sved lite grann. Hon kunde ju inte vixla ens. Och det skulle man göra i den låten. Nu är jag lite så här, vad sa du att hon inte kunde riks? Va? Hon vissla. Kunde vissla? Ja. Men det kan jag. Men så det började där någonstans. Okej, Magnus, då är vi liksom du går upp där och du börjar med din musikkarriär. Gestaltningen. Jag måste bara fråga publiken, vad har den betytt för dig? Mm-hmm. Du har ju alltid haft den med dig. Så att ja, absolut. Den har ju varit liksom... Ja, fast man har ju varit med om Dalarna när inte publiken har kommit också. Så att de är inte riktigt pålitliga publiken, tycker jag. Men inga djupa dalar, tror jag, va? Vad sa du? Inga djupa dalar. Nej, men jag har ju haft några... Man har gjort några turnéer som har... Det svider ju väldigt mycket. Liksom. Jag tycker att det är som att få sparken varje kväll när man är ute på en turné och det inte står någon i salongen eller någon i publiken. Ja. Liksom. Kollar du innan du går in? Jag menar, som det ska man ju veta, skådespelare, man kollar alltid så här, hur många är det ikväll och hur många är det inte ikväll. Lorca beskrev ju publiken som en drake som man fantiserar om. Den är liksom, har många huvuden och den är snäll och den är farlig. Och det finns ju ingen massa som man pratar så mycket om. Kollar du när du är på turné liksom, hur många kommer ikväll? Alltså, eller? Jag tycker det är sjukt. Det är nästan det mest obehagliga, tycker jag. Framförallt när man åker, när man inte har sålt förköp utan man åker runt på olika ställen. Så att det är lite beroende på väder och sådär. Om det kommer att komma mycket folk eller inte. Ja, det är varje kväll, tycker jag. Så bara, undrar om det kommer några ikväll. Det är på något sätt jävligt pinsamt att stå på scenen och det inte kommer... Ja. Man skäms och så har man musiker med och man skäms inför dem också så här. Det är så här stor är man då liksom. Så det är inte toppen. Det finns alltid med som en slags oro. Verkligen, och man har gjort skivsigneringar och kan ha varit otroligt populär och skivan säljer jättebra så där. Men så har de marknadsfört den här signeringen då, så kommer inga, så sitter man där ensam i skivaffären liksom och väntar på att någon ska komma och be och få ens autograf. Det är sjukt. Du, det förresten, just med tal om att när det inte kommer någon, när man ska signera. Ja. Och det inte kommer någon. Visst är det vidrigt? Alltså, jag vill bara dö. Jag vill bara gå därifrån. Ja, det är fruktansvärt. Det är. Och så måste man sitta och vänta. Och jag tänker, vi alla tänker säkert att ni har haft snorfullt på vända skivsignering. Alltså apropå det här bilden eller erfarenheten också, vad det betyder att liksom bli lämnad av sin publik. Ja. Hemskt. Men, det var någon, jag kommer inte ihåg, det var någon skådis som jag läste som sa att framgång inte hälften så, alltså mot en motgång är betydligt mycket värre än vad framgång, alltså... När det går bra, det är mycket vidrigare. En motgång är mycket vidrigare än vad hur härligt en framgång är. Nu kommer jag inte ihåg hur fan han uttryckte det. Men det är klart. Begrep ni eller? Ja, tack. Jag trodde jag hade målat in mig helt där. Men jag fick ut budskapet. Ja, men det finns ju massa såna här besvärjelser också, att man ska liksom inte ta framgången, man ska inte bli för glad, man ska inte bli för ledsen, man ska försöka hålla det lite neutralt. Alla håller ju på med olika besvärjelser för att orka, för att klara. Och båda ni har ju så långa artistiska liv. Siv, jag tänker när det går igång och du blir liksom så stor i både Sverige och i Europa och sådär,
När du säger att du har dålig självkänsla, dåligt självförtroende, hur har du fått kämpa med det de åren? Liksom? Den yttre framgången och den inre? Liksom? Nej, jag vet inte om jag kämpade. Jag var ganska kaxig också, förstår du? Trots att jag hade... Men det var väl så jag kämpade emot den där dåliga självkänslan. Så jag kunde till exempel, om man stod i en tv-studio i Tyskland, så stod det ett gäng där borta så. Och så pratar de och så snackar de och så skrattar de och så tittar de på mig. Så står en bit bort så här. Och direkt tror jag att de skrattar åt mig. De har förmodligen inte ens sett mig. Men allt tog jag till mig liksom, just på grund av den här dåliga att de snackar skit om mig till exempel. Men vad var det? Nej, men hur du har jobbat, alltså det där med den inre och den yttre bilden liksom, man har det där som är inuti och sen har man den yttre skenet, eller man ska säga. Jag vet inte om jag har kämpat med det, men i och med att jag sa det att jag var rätt så kaxig, så jag var ju bra på att spela. Och du är skådespelare också. Ja, jag är skådespelare. Kan jag titulera mig det nu? Ja, det tycker jag. Verkligen. Wow. Ja, nej, men så är det... Nej, men ju mer framgångar man hade, desto mindre blev jag kanske den där dåliga känslan. Att man var lite mindre värdig. Hur, när du ska gå upp och sjunga, värmer du upp? Usch, jag var jättedålig på det. Det har jag lärt mig nu. Du gör det nu? Ja, nu så gör man det varje kväll. Och jag uppsår. Jag håller med. Men förr gjorde man bara... Rax! Det så gör jag. Så gör du. Ja, jag värmer aldrig upp. Barbro, hon gjorde alltid. Okej. Ja, den finns där. Rösten. Och jag ungefär jag du. Sen var det bra. Sen var det bra. Ja. Om jag ens gjorde det. Ja. Jag bara gick klockan och sjöng bara. Men det roligt du säger, är det skådespelarna, är det din ensemble ni värmer upp, vet jag ju. Ja. Men det kanske är det att det är skådespelare som värmer upp, att det liksom ligger i ens träning att man ska värma upp. Ja, konstigt förresten. Varför värmer skådespelare upp mer än vad sångare gör? Varför är det så? Kanske beror på traditioner. Och sen också att man ofta inte jobbar med mick. Det beror på vilken scen. Men... Fast operasångare, de värmer väl upp som håller på i veckor i förväg. Ja. Ja. Men du värmer inte heller. Jag sitter på morgonen och börjar... Du, aldrig. Går du rakt in? Vad har du för rutiner innan du ska gå på scen? Går du rakt in eller har du några tricks för dig? Nej, jag tycker inte att jag har några tricks. Direkt, samma här, inga tricks. Nej, ni går rakt in? Ja. Kommer ni långt innan? När ni ska liksom, om ni står för en konsert eller kommer ni sent? Ja, en timme innan tror jag. Det gör nog jag också. Det här då med artisteriet, Magnus, när du gick på Kalle Flygares teaterskola, vad var det för dig, skådespeleriet? Ja, jag hade ju inte en tanke på teater. Jag har aldrig någonsin tänkt tanken att jag skulle stå på en scen och spela drama förrän jag hamnade på Kalle Flygares teaterskola. Och då kände jag bara så här... Varför hamnade du där? För att jag hade ingen att göra under en period. Jag tänkte jag måste hitta på någonting liksom. Jag var ingen sugen på att jobba och jag ville inte gå i skolan, så jag hittade någonting. Jag höll ju på att spela in skivor och så, jag kände jag måste göra någonting som kanske kan utveckla mig lite som kreativitet. Ja, du, på något sätt. Det har du väl haft nytta av kanske, förresten? Ja, det är klart att jag har haft det, men... Jag menar det, att vad spelade du för roller där då? Ja, det kommer jag inte ihåg. Det var lite Lorca, kommer jag ihåg. Vi spelade Blodsbröd. Blodsbröllop. Och det sista för mig att vi spelade. Och, ja, vi spelade lite av varje Strindberg. Ja, sånt där. Men bunden text och liksom... Men det var mycket så här kullerbyttor och sjunga Internationalen och liksom, det var 70-tal. Det var mycket konstiga grejer de höll på med då. Ja, men också man för just kullerbyttor och värma upp och, ja, men det håller vi på med fortfarande tror jag. Stanislavski kommer att äta. Ja. Som om och sådär. Har du någon upplevelse första gången du går in och leker att du är någon annan? Nej, men det måste ju vara Kalle Flygare. Det måste ju vara typ... Per Gynt kom jag ihåg att vi spelade en scen. Det var första gången. Oj. Ja, när jag gick av där då kände jag så här, fan, det här är riktigt kul. Kommer jag ihåg att jag tyckte liksom. Det var första gången jag kände att det flyter lite. Det här skulle jag vilja jobba med. Mm.
Och för dig med skådespeleriet och liksom gestaltningen, jag tänker du spelar Pippi där och så. Ja. Vad har det betytt för dig? Det vet jag inte, men det har betytt, det har varit kul. Ja. Nej, men jag, för det var någon annan? Nej, men jag var ju jag. Ja. När jag spelade Pippi. Mm, mm. Då spelade jag inte. Jag var jag. Mm. Det var enkelt för mig att spela Pippi. För att jag var så när jag var liten. Mm. Ungefär som hon. Mm. Så det var inte, men när jag spelade Nine med Ernst Hugo Järegård. Mm. Eller min allra första roll som Ralf Långbacka ville att jag skulle spela Emma Lados i Åbo Svenska Teater. Mm. För det första visste jag inte vem Emma Lados var överhuvudtaget. Mm, mm. Och jag kunde inte spela teater. Mm, mm. Men han frågade mig vill och jag sa ja, det var ju kul. Och det gick ju bra. Den föreställningen har vi publikrekordet som står sig fortfarande. Mm. Så det var fantastiskt. Men hur jag var som Emma Lados, det vet det tusan. Nej, men alltså, var det Ralf som regisserade? Ralf regisserade. Men vad roligt, för han var ju ändå en väldigt stor, ska man säga, legendarisk regissör. En av de största i Skandinavien på sitt sätt. I den dramatiska teatern har ju skrivit hyllmeter med böcker om hur man ska spela och regissera. Ja. Och så valde han dig. Kan du begripa? Ja, och det är bara spännande. Jag var ju inte skådespelare. Jag kanske spelat lite revy i Malmö tror jag, innan det. Mm. Men jag hade ju ingen aning om att spela en sån roll. Mm. Jag förstår inte hur han vågade välja mig helt enkelt. Nej, men han måste ju ha sett någonting som han... Ja, det måste han ha gjort. Det precis som Astrid Lindgren som sa att du är min Pippi. Mm. Och jag förstår hur hon måste ha sett det på mig, för hon har inte sett mig spela någon teater innan. Mm. Ja, det är konstigt. Mm. Konstiga grejer. Jo, men man håller ju på så där också och fantiserar om varandra. Som regissör tänker man alltid när man ser skådespelartister, du ska kunna se den rollen och den rollen och den. Men alltså det är ju olika trådar som väver ihop. Ja, så är det nog, ja. Igen, tror jag. Alltså det är ju det där, vi jobbar ju med det som inte bara är nu utan det som ska komma och det som inte finns. Ja, just. Vi håller ju på med illusion och som om och kanske och det är möjligt. Och, ja. Per Gynt och Pippi och... Ja. Men när du har kommit ur där, Magnus, och din första roll då, filmen G. Ja. Jag gjorde faktiskt min första filmroll, det gjorde jag Jonas Cornell. Aha. En film som heter Bluffstopp. Ah. En jättesuccé för sig, men då gick jag på Kalle Flygar och det alla drömmer om när de går på teaterskola är att en dag ska telefonen ringa och någon ska vilja casta en för någon film till exempel. Absolut. Och det hände mig och jag bara, det var helt fantastiskt liksom. Så att, det var den första filmen. Vad spelade du för roll där? Jag spelade en Östermalmskille, en riktig... Ja, jag tror att jag spelade Jonas Cornell som liten, liksom. Mm, mm. Ah. Och, ja. Men sen också. Den andra filmen, vad heter den? G. Ja, just det. Och den kom ju 80... Ja, när kom den? 80. Men den blev ju en riktig välfärre. Ja, absolut. Alltså, alla som var liksom tonåringar på den tiden, inklusive mig själv. Det var ju något så viktigt. Det var ju liksom, det var den första riktiga ungdomsfilmen. Ja, liksom. Det var stort. Ja, precis. Men när jag såg den, jag tror du var skådespelare. Och så var det bara i början. Så bra var du. Jo, och... Alltså, du är gullig. Kanon. Men den rollgestaltningen, men för där gjorde du ju vad man kallar liksom ett riktigt karaktärsporträtt. Ja. Var det något du förberedde dig länge för? Var det... Ja, men alltså problemet med den där filmen överhuvudtaget, det var så här, det var ovisst om man spelade sig själv eller om man gjorde en roll. Mm. Och då så sa jag till Staffan Hildebrand innan vi skulle spela att jag vill verkligen göra min roll ordentligt så att folk fattar att det inte är Magnus Uggla som står i filmen utan att det är en roll som jag tolkar. Mm. Så gjorde jag det. Och sen, och då la jag ju till med den här affekterade rösten som led på det här viset. Ja. Och det blev ju jättebra, men SF var inte helt nöjda med det. De ville ju dubba om hela filmen. Hela din röst? Hela min röst. Och precis. Och sen hade de några provkörningar för ungar och
testade filmen på. Och då insåg de, för kidsen gick ju igång som fan på min, den här stilen som jag körde. Så då bara, okej, vi låter det vara som det är. Ja, det var så. Ja. Det är väldigt intressant. Du får inte sjunga dina låtar. De ska dubba om din röst. Ja. Alltså hur liksom, ja, men vad som finns tillbaka. Ja. Alltså okej, okay. Så då var publiken övertygade. Ja, absolut. Producenterna. Ja, då, ja. Ja. Har du filmat Siv? Filmat så små grejer i Tyskland, och sen har jag gjort Jönssonligan här i Sverige, och så har jag gjort några andra roller. Och Jönssonligan, alltså, jag tyckte jag var så dålig. Varför? Jag tyckte jag var så jäkla dålig så att det var, det var hemskt. Och när jag sen såg filmen så var jag, oj. Men nu när jag ser den så var jag inte så dålig. Men då jag kände bara, där kom mitt dåliga självförtroende. Ja. Så, gud, vad jag tyckte jag var dålig. Men var det att du inte fick flöde på set? Eller liksom jag vet inte vad det var. Så det var han som regisserade, han satt ju mest och sov. Vem fanken var det? Var det Jonas Cornell? Ja! Visst, var det inte det? Han sa att du sov hela tiden. Ja, det gjorde han när jag spelade också. Är det sant? jag hade ingen kemi alls med honom. Och han sa så här, jag gör så. Det är lite mer så. Jag sa, okej, ja. Och sen sov. Alltså det kommer jag ihåg. Jag tycker jag var så jäkla värdelös alltså. Men jag måste säga så här, att det är ju intressant att det är samma regissör, men vem 17 kan bli bra när någon sitter och sover, apropå att man vill ha kontakt. Man vill ju känna att det är någon som tittar på en med intresse. Att om man gör lite olika saker, för så är det ju när man är skådespelare ändå, att man har ju ett getöga på den där regissören som sitter, för det är roligt också att tänka så här, jag har förberett mig lite också för dig, eller, alltså det är ju en flört man har med sin regissör. Och det är klart att om någon sover, det är inte helt lätt att känna sig begåvad. Framförallt tycker jag att när man inte är skådespelare så behöver man verkligen en regissör som pushar en, som stöttar en. Liksom. Ja, är man skådis, då kan man vila lite. Liksom, att man har en yrkesroll. Det har du rätt i. Jag kommer så väl ihåg när han, Natalie, ville ha mig till kabaré. Och jag sa nej, jag också mot Sven Wolter, och men gud bevar mig väl. Men han var så i story, jag skulle vara med. Då tänkte jag så här, ja men om jag nu ska, då får du se till att regissera mig. Och det gjorde han. Jag menar bara apropå. När man har kommit in, när du Magnus har kommit in i sammanhang där det har varit då som film eller teater, mycket skådespelare, Har du känt att det har varit en fördel att du inte är skådespelare, men du har en viss skådespelar ändå bakgrund? Alltså, den här rollen att vara dubbel, vad har den gett dig, för eller nackdelar? Kanske både och? I början nackdelar tycker jag, för jag har liksom sett upp till skådespelare så här, vad duktiga de är och vad de kan, och jag kan ingenting. Och då har jag gjort mig ganska liten liksom. Men ju mer jag har stått på scen och gjort olika grejer, så känner jag att jag kan vila ganska tryggt i att jag fixar, fuskar. Jag kan fuska lite bra liksom. Och du fuskar, ja, det är bra. Ja, det vet jag. High five. Alltså, kanon. Och där som du säger till Karin, då får du regissera mig. Hur har du känt, hur känner du då i förhållande till dina medspelare och som till Sven Wolter, eller jag menar de du spelar med nu, att du liksom, du har en annan tradition också. Men alltså, ni båda har, måste jag säga, som har sett er mycket och även sett vad ni gör här, det är ju att ni har en fantastisk publikkontakt båda två. Och det är ju någonting som väldigt många skådespelare jobbar hårt för jag tror att man har, ni har jobbat till för publiken rakt på. Så att den här liksom, gummibandet är så starkt. Medan skådespelare kan ha ett starkt gummiband som är inåt och i roll och förskjutningar. Men det här är ju en avvägning. Artisteriet, skådespeleriet är ju ändå väldigt sammanflätat. Absolut. När det funkar. Men hur har du känt då med din ensemble? Har det varit något du har tänkt på? Alltså, jag tyckte manuset var helt skruvat alltså. Jag tänkte, varför ska jag säga så? Ja.
Ja, då var ju hon tvungen att försöka förklara varför jag ska säga så. Men det har ju mognat sen så småningom. Och, men jag tyckte det var roligt att spela med riktiga skådespelskare. Så det jädra vad duktiga de var. Så. Var då Annika Hallina, så vilken... Wow, vilken rolig skådis. Var hon komedien egentligen? Nej. Nej, jag skulle vilja säga att hon är ju det, för det ser vi ju på scenen. Ja. Men det här är nog ett komediskt genombrott, tror jag också. Det tror jag. Ja. Hon är rolig. Ja, när jag älskar det faktiskt. Vad, Magnus, när du skriver dina låtar... är det texten eller musiken du börjar med? Det är nästan alltid musiken, tror jag, som jag börjar med. Ibland så när man gör så här, vad ska man säga, musiklåtar för shower, då kan man börja med texten och så möts de där på något sätt. Text och musik så småningom utvecklar sig. Är du liksom, jag vet att du någon gång berättade för mig att du kan gå in när vi hade något samtal, du berättade att du kan gå in och sätta dig och börja skapa musik och bara spela. Det där liksom... Är musiken en liksom värld som är din ensam, eller liksom till att börja med där när du börjar göra låtar, eller hur? Det, alltså, musiken är ju det viktigaste när man ska slåss på listorna och slåss i radion. Då måste det vara hits. Och de... Då är egentligen... är det inte så många som lyssnar på texten, utan det ska vara catchy, det ska vara slagfärdigt, det ska vara liksom lätta, det vet ju du liksom. Ja, det måste vara rätt typ av låt. Därför börjar man med musiken, och man börjar liksom inte skriva för man känner att man har det här är någonting som kan bli någonting bra. Så att... alltså, du har skrivit så många läckra texter alltså. Ja, hur kan du? Ja, men det är intressant det där med texterna. Har du och sen så kommer texterna utifrån, eller hur? Ja, men alltså texterna kommer ju väldigt lätt. Mm. Jag skriver ju musiken, kan jag hålla på i evighet med. Mm. Texterna, det går ju geschwint att skriva faktiskt. Och när du skriver, hur mycket musik har du som ingen har hört? Jag har säckvis med kassetter. Jag brukar skriva, alltså till varje album som jag, nu har det varit några år sedan jag gjorde skivor, men folk köper ju inte skivor längre, men då gjorde jag ungefär 60 låtar till varje album. Så 60 låtar? Det är 10-11 som ska vara med, så att det blir ju rätt mycket som man... Även med text? Kanske inte 60 med text, men säg att man gjorde 35 i alla fall. Nej, men då måste vi ju få höra på det. Nej, det tror jag inte. Är det så? Men de kanske är hur bra som helst. Finns en anledning varför de inte kom med? Ja, men det säger du. Nej, men du, det är som Siva sa här. Du sa ju det där, men sen såg jag tillbaka på filmen och då var jag inte så dålig. Det kanske beror på utifrån. Ja, precis. Det händer att jag plockar fram och lyssnar. Nej. Det tycker du ska göra, för ibland så är det låtar eller texter som blir ratade. Och när man sen lyssnar igen, tänker man, fan kan bli den ratad för? Den är ju döbra. Ja. Så kanske du nu får lite nya låtar. Du kanske får sjunga någon låt av dem, man vet inte. Tänk dig, det vore kul. Var det för väl, det tror jag inte du skulle gilla. Men har du mycket låtar som du aldrig, som också inte någon har lyssnat på eller hört? Eller vet vad sa du? Har du låtar som ingen vet om? Alltså låtar ofödda låtar. Har du det också? Så ni sitter här med två låtskatter. Tänk så hur många låtar jag har gjort som ingen människa känner till. Jag kommer ihåg när jag gjorde en show på Berns. Så var det en som ropade, en blomma du får för vår kärlek. Nej, den har jag inte spelat in. Den har jag inte sjungit in. Jo, då, jag har den hemma. Men hur går den då? Och så får... Nej, sa jag. Men sen så kom jag hem. Det ligger på baksidan av Mamma ligger sin mamma. Jaha, den var ju tvungen att titta. Den har jag fullkomligt glömt bort. Och jag har, och en ropa, sjung på var alp. Och då, det kommer jag ihåg, för den är så här, på, jo. Det kvittrar och hittar. På var alp, på var alp, på var alp. Jodlar du för mig, jodlar jag för dig. Kan du inte komma över dalen till din vän? Jodlar du? Jodlar. Kan du tänka?
Alltså, den blev ju liksom aldrig någon hit och jag har aldrig sjungit den. Ja, men du kanske ska spela in den igen. Ja. Det kanske blir en succé. Det vet man aldrig. Nej, och det har funnits låtar som en som heter Plnuttel i putten. Jag vet inte en, det, ja, jag förstår inte vad Anders Burman höll på med egentligen. Varså? Han gav mig sådana där låtar. Var det han som det som Stickan Andersson, men det var det inte. Stickan Andersson gav mig kanonbra låtar. Okay. Men Anders Burman, alltså, han, jag förstår inte var han fick dem ifrån. Just den här på Valalp. Han måste ha skojat. Men det är lite nästan revy, det du sjöng nu. Det är ju lite revy-känsla över det hela. Och det är väl också så här med traditioner. Men jag tänker när du spelade revyer, när ni har ju båda jobbat i revytraditionen. Vad skulle du säga skiljer den traditionen mot liksom skådespeleriet? Eller hur har det varit att spela revyer? Jätteroligt. Ja. Mycket, mycket roligt. Många skådespelare gör ju det också. Ja. Kommer du det? Jag tycker att en revy är kul därför att den innehåller allt. Sketcher, dans, monologer, lite av varje va? Revy. Och du Magnus, vad är din relation till revyn? Ja, jag fick ju jobba med Povel Ramel på 90-talet. Alltså, det var där lärde jag mig så sjukt mycket. Det var fantastiskt. Vad det inte där du, förlåt, den heter Knäpp igen heter den. Gjorde du inte Karl Gerhard-grejen där? Just det, gjorde jag Gerhard-grejen. Ja. Alltså det var enormt. Ja, det var väldigt lärorikt. Alltså det är ju, alltså där får man ju lära sig timing och alltså det är ju skådespeleri, det är liksom allting i en revy. Just det. Att det är, gjorde du många olika karaktärer då? Ja, det gjorde. Har du någon favoritkaraktär? Ja, ingen så där liksom, men jag kommer ihåg att vi gjorde den här jag diggar dig. Ja, den kan jag den var ju fantastisk att göra. Där behöver man inte ens vara rolig, det gäller bara att komma ihåg hela texten och då är vi folk så sjukt imponerade för att man kommer ihåg den och tycker att det är fantastiskt bra. Men det är liksom att bara lära sig läxan utan till. Man säger om en bra text också, den spelar sig själv om man kan absolut. Den. Ja. Men där den traditionen då, det är bara roligt att liksom höra, för att revytraditionen har ju också den där leken med publiken, precis som artisteriet på ett sätt, men också förställningen. Mm. Finns det liksom någonting Magnus, som när du har känt så här, känner du alltid så här, men jag går upp, att stå på scenen, det är ändå det bästa, den enda bästa platsen? Eller finns det gånger när du känner så här, jag vet inte om jag vill gå ner, jag vill inte vara där. Är den här platsen alltid din? Så att men alltså, innan varje föreställning så känner man att man inte vill gå, vad fan har jag gett mig in på? Alltså man vill ju därifrån, man vill ju inte gå upp på scenen förrän man är uppe på scenen. Det är ju alltså efter tankens kranka blekhet, den infinner sig framförallt inför en premiär, så ångrar man sig något så enormt. När man först får erbjudandet så här, vad underbart, det här är precis vad jag drömt om. Och sen en dag innan premiär, vad fan gick jag med på det här för? Och när du gjorde din egen föreställning som ju var liksom också, måste jag säga, en fantastisk föreställning om ditt liv, hela din karriär, men också som hade mycket svärta och existentiell känsla över sig. Vad betyder det att formulera liksom dig själv och ditt liv på scenen i en föreställning för dig? Att spela det? Ja, det var otroligt roligt. Ja. Det var väldigt kul. Det var en lång monolog på 2 timmar typ, med lite musikaliska inslag. Det var ju fantastiskt att få gå igenom hela det här känsloregistret som den hade. För den hade ju verkligen sorg och jättemycket humor och allt. Allting som fanns i den. Vansinnigt bra. Och också så processen. Jag vet att vi var många som sa, vadå, ska han ha premiär på Galias pyttelitet rum? Börja där. Jag tänker att det bara växte och växte tills du stod på Dramatens stora scen. Att det är också liksom en föreställning som kom från din kropp och din liksom erfarenhet och dina platser. Men att uppträda för 70 personer, det är det härligaste jag har gjort. Det är Är det så? Ibland är det så. Man är ju med, man känner ju alla i publiken. Det blir ju som ens kompis som sitter där. Fantastiskt. Och Siv, har du någon sån här erfarenhet av den lilla publiken? Ja, det har jag. Jag var på ett ställe där det var kanske 35-40 människor. Det är varför jag minns just den. Det var just för den här lilla publiken och hur roligt det var.
somliga föreställningar när det är fullt hus, de kanske man inte minns så väl, men just den kommer jag ihåg att det var, som du säger, ja, man blev kompis, kände, och före föreställningen gjorde jag som Ernst Hugo gjorde när han var på, ja, på jag kommer inte ihåg, back i vapen var han. Då stod han i entrén och sa hej till alla, hälsa dem välkomna, kul att ses och så. Så när han började så kände han allihopa. Mm. Och det var en kul grej, förstår du. Ja. Och så var det med den där lilla publiken. Så man ska inte rata en liten publik. Mm. Men också det där personliga tilltalet, att man är utvald och känner sig sedd även som publik. När du har spelat... varvar du ner lätt? Om jag varvar... Varvar ner lätt? När du kommer hem? Ja, liksom, var det timmar? Jag går inte och lägger mig direkt. Nej. Det hör jag nog inte. Nej, jag spelar lite Wordfeud och lite Wordbrain. Och sen kanske jag ser på lite tv. Ingen vin, eller? Va? Ingen vin? Nej, nej, okay. Jag dricker inte vin. Nej, okej. Okay. För att ett glas rödvin brukar ju bara... Åh, ja, men nej, tyvärr. Jag gillar inte det. Jag tycker att det är surt som fan. Så jag vill inte ha... Ja, det är surt. Surt är det här. Nej, men... Ja, så kanske jag tittar på nu Kunskapskanalen. Det är bra. Det är kul. Åh, vilka bra program. Men sen börjar jag och det bästa sömnmedel när man har lurar på sig och då hör någon som snackar om viskar de prata. Sen sover du så gott. Så de pratar in dig i lurarna? Ja, de söver mig. De söver dig? Ibland tycker jag det från början är väldigt bra det de säger. Men sen vet det fasen, sen hör jag inte riktigt vad de säger. Mm. För jag håller på att somna. Mm. Hur har du det när du varvar ner? Är det lätt eller svårt? Det är lite olika faktiskt. Ja. Men har man bara rutin på när man har gjort en föreställning så är det inga problem att varva ner. Men kanske i början så ligger man och sjunger och vad man gör. Det är avskyvärt. Mm. Ja, det är avskyvärt. Går texten i huvudet? Ja. I nätterna igenom, eller? Ja, absolut. Ja. Jag kan vakna mitt i natten och sjunga vidare på det där jag somnade. Säkert. Är det säkert? Ja, det är säkert fruktansvärt. Ja, men det, och du kan inte stänga hemskt av det liksom? Nej, det är helt omöjligt. Ja, men melodierna sätter de sig också så lätt. My Fair Lady har jag sjungit i månader. Sjunger du de andras låtar också? Ja, allas låtar? Ja, jag kan be flera utan till. Ja, det är så. Ja, det är så. Nej, för du har också det där gehöret såklart. Jag förstår. Och det är samma för dig. Det är precis går det in i hjärnan? Det går ibland får jag säga till dem, men sluta nu. Alltså, och det är inte min låt jag sjunger, utan det är en av de andras. Alltså det är precis en liten mara alltså faktiskt. Nej, men också jag tänker, det kan ju vara som ett text också, att först lär man sig sin egen och sen så börjar man liksom repetera medspelarnas text. Man kan inte låta bli. Man börjar liksom, det man tuggar i sig, det är något att det är så öppet spel, va? Ja. Det är väldigt märkligt. Bra att kunna de andras repliker. Ja, det är bra. För ibland kommer en och drar dem av sig. Och då kan man liksom hjälpa till, till genom att ställa hennes eller hans replik med frågetecken. Till exempel han säger, jag ska gå ut i höger. Och då kommer inte han eller hon ihåg. Så säger jag, ska du gå ut i höger? Ja, och då är man inne i det igen. Men för det mesta, om någon kommer av sig så... Det är bara att ta det lugnt. Det kommer. Magnus, hur har du nu när du har gjort Doolittle då, som också är ju verkligen en karaktärsroll och någonting helt annat. Vad känner du för honom? Och jag älskar honom. Ja. Jag tycker att hela föreställningen borde handla om honom. Ja. Nu är det här bara en biroll. Ja. Om vem? Men, om Doolittle i My Fair Lady. Men det kan ju också vara, jag tänker som när Bengt Olsson skrev Gregorius utifrån Dr. Glass. Vem vet? Det är väl dags att Doolittle får sin föreställning. Man vet sin inte. Egen show, ja. Ja, man vet inte. Han är verkligen vända på det. Han är ju väldigt osympatisk och en buffel. Och, men vilken härlig roll att spela. Alla vill spela de där rollerna. Det är skavet vi minns. Det är det vi vill ha med oss. Vi superälskar. Alltså, trots att jag inte är med så mycket i föreställningen så jag går av från scenen varje gång och tyckte fan vad det här är roligt. Ja, vad roligt. Ja, det är helt fantastiskt. Får jag fråga lite bara. Siv, framtiden framåt. Är det någonting som du känner att
Och det här skulle jag vilja göra. Har du någon sån där? Eller är det så här, vi ser vad som kommer? Det är fan. Slump och det lyckliga, sa du, att det är mycket... Ja, det är bara slump. Ja, jag menar det. Så du, jag har aldrig sökt någon roll eller så. Nej, men jag menar, så du tänker framåt att du vill se lite vad dyker upp? Nej, det är slut. Finito. Jag har gjort allt, tycker jag, utom opera. Mm. Kanske jag ska börja med det. Som bas. Nej. På vilken? Irma Ladoz? Ja, hon hade ju sitt paradnummer. För jag har varit med om någonting, ska ni se. Och jag vet att han finns med lyckoprins. Jag visste inte att det var Irma Ladoz. Jag visste inte. Jag känner bara till en Jack Lemmon och Shirley MacLaine. Är det musikal? Nej. Vilken då? Nej, det är musikal, ja. Okay. Ja, det är den. Film. Ja. Film från början. Filmen. Ja, film från början. Ja. Och sen blir det en musikalversion. Mm. Ja. Just det. Jag tror det. Får höra. Ja, men det gjordes film på den, va? Ja. Men då är det ingen musikal. Det är med Jack Lemmon och Shirley MacLaine. Är det inte så? Ja, det var hon. Ja, just det. Ja. Det stämmer. Mm. Magnus, och du framöver, har du något som du tänker? Du ska ju öppna en ny show på Göta Lejon. Ja, det ska jag göra. Är den alldeles ny? Det är inte den som du har gjort? Som nej. Har kört. Nej, nu är det en ny show som jag ska göra. Ja. Skriver du alla texter själv? Och... Nej, men alltså, nu har jag en regissör som... Ja, det är ju bara... Jag brukar ju alltid skriva nytt till alla mina shower. Men nu har jag bestämt mig att göra precis tvärtom. Mm. Bara spela gamla låtar. Mm. Och då har jag en regissör som har skrivit hela... Liksom, vad säger man? Manuset, ja, säger man. Mm. Så att jag gör inte så mycket mer än uppträder på den. Mm. Har du någon... Gör inte så mycket. Marklund med dig? Va? Hans Marklund. Nej, det är han inte. Rickard Bergqvist gärna. Det känner väl till. Ja, absolut. Ja. Och jag tänker det här liksom skavet och så vi pratar om. Har du någonting du känner så här, det där? Inget direkt. Nej, men mer skådespeleri skulle jag absolut göra. Ja. Så att ha den här roller och... Ja, men det är bra. Lite medskick. Jag kommer att hänga på låset här. Bra, du är så välkommen. Vi stänger snart här, gör inte det? Ja, men vi ska ju spela teater över hela stan nu istället. Så man kan ju säga, vi stänger men vi flyttar ut och in. Det är ju verkligen så. Så vi kommer ju göra mycket teater. Men det där med gestaltningen, det är ju bara väldigt spännande. Finns det någon låt eller någonting, Magnus, som du tänkte så här, det där är ändå min juvelen i min krona eller någonting. Något som du älskar speciellt mycket. Nej, jag tycker egentligen inte det, att det finns något som jag... Nej. Det finns många som jag tycker om och det finns egentligen inte så... Alltså, väldigt många artister blir trötta på sina hits, men det blir inte jag. Jag tycker att det är nästan lika kul att göra dem varje gång faktiskt. Ja. För att man får ju liksom tillbaka så mycket från publiken. Och för publiken är det ju alltid premiär. Så är det ju så varje gång man är där. Ja, absolut. Har du något som du har så där extra varmt om hjärtat? Av mina låtar med dig? Ja. Nej, jag sjunger gärna mina låtar. Mm. Det gör jag. Mm. Även om jag har sjungit dem 1000 gånger så är det en ny publik varje gång. Mm. Eller, inte varje gång, men nästan. Mm. Jo, men alltså, jag har inga sådär som jag avskyr att sjunga. Mm. Nej. Nej, men det är också det här vad man har för darlings. För med skådespelarna säger man ju ofta att man lämnar en roll. Man har gjort till exempel en Fröken Julie och så lämnar man den när man lämnar den. Det är så kort livstid på teatern. Man repeterar, man spelar. Ja, man kanske har 7-8 månader och sen lämnar man. Och då på något sätt så går texten ur om man inte vet att man ska spela igen. Men speciellt med det är att man kan, liksom, man kan hålla kvar en låt. Den, liksom den har inget slut. Nej. Den får nya ränder i sig och raster i sig säkert också genom ny erfarenhet och hur man tolkar. Och ni äger den, ni har skapat den. Det är en väldigt speciell grej att leva i sin skapelse också. Mm. Jag har ingen erfarenhet av det. Jag vet inte vad jag ska svara. Nej, men jag bara tänker skillnaden. Att i teatern så är det ju så väldigt mycket att man jobbar med någon annans text. Eller någon annan som skriver. Man underkastar sig liksom någon roll eller text.
Ja, underkasta sig. Jag menar kanske i positiv bemärkelse. Att... Ja, det är klart att det är. Ja. Jag kan ändå inte svara. Mm. Hur, när du går ner, du spelar nu, ni spelar de sista av era föreställningar. Tar ni farväl av rollen på något speciellt sätt? Tänker ni så här, nu har jag 5 kvar eller 2 eller 3? Ja, det tänker man ju. Ja, ja absolut. Mm. Det kan jag hålla med om, det gör man verkligen. Och vi har inte så många kvar nu. Mm. Nej, det är lite avsked här. Mm. Vi går ju mot de sista veckorna på teatern innan sommaren tar över. Ja, är det efter den här nu som ni stänger av alltihopa? Efter att... Nej, det är efter jul. Efter jul. Publiken har fått erbjudande på sina stolar till My Fair Lady och 8 kvinnor. För det är ju ändå också sista hörnan som vi har för våren. Jaha. Ska bara se, börjar vi närma oss här? Ja, jag kan ju inte säga annat än att det går så här va? Man skulle kunna sitta med er en timme till eller två. Och jag är säker på att det finns många frågor där ute. Men jag är så tacksam för att ni har kommit och att ni var med på hörnan. Och det här är liksom bara en liten, liten vårbukett. Men det är ändå ett sätt. Tack, jag tycker att det här är ändå teaterns... Liksom. Och ja. Kom. Vi får ta en applåd. Tack så hjärtligt. Tack.